ska inte vara så rädda att faktiskt fråga utanför våra verksamheter vad det finns att tillgå till våra klienter. Vi har en klient som har varit med i ett projekt där man har målat och han var väldigt intresserad av målningen innan också. Och vilket är, han går då på målarkurs på en kvällskurs. Idag tar bussen in och tar bussen hem och han är där precis som vilken annan i samhället. Att jag kunde gått där eller ni kunde gått där, men att vi ska göra det möjligt att göra de här personerna delaktiga i samhället. Och det tycker jag också att vi har gjort genom att ha varit med i kultur och hälsa. Att vi måste ändra våra attityder och öppna upp för de här personerna att ta del av det som samhället har att erbjuda.